Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Den här videon ska handla om klippning. Vi går igenom uppgift 9 på kursen i den här videon. Och det första vi ska göra är att skapa en filstruktur. Jag räknar med att ni vet hur man skapar mappar i ert operativsystem. Jag sitter på Windows 7 just nu när jag spelar in den här videon. Så att, om ni har Windows 7 så får ni en instruktion i hur man gör det. Det första jag gör är alltså att skapa en ny mapp här då, och den ska heta projekt. I mappen projekt så skapar jag tre mappar och de heter bilder och sen har vi en som heter blenderfiler. Och sen har vi en som heter Final Render. Så. I mappen Blenderfiler så skapar jag ytterligare en mapp som heter Render. Så. Nu har jag fått ihop det jag behöver. Jag drar igång Blender. Och när jag har fått igång Blender så startar jag en ny fil, tar bort kuben, lägger till ett textobjekt, Shift A, add text och sen så tittar jag på den här texten uppifrån. Och sen så får jag kalla den för title helt enkelt. Sådär. Och sen så ska jag jobba lite grann med textegenskaperna. Level. Här skriver jag 0.008. Och extrude, där skriver jag 0.02. Sådär ja, då har jag fått en, och jag kan också skriva resolution 6, som är lite mjukare. Lite mjukare övergång i den här bevel-formen. Sådär, title heter den där. Och jag gör så här också, jag duplicerar den här och flyttar upp den här uppe. Och sen så, the title får den heta, så ska jag skala ner den här titeln lite grann. Sådär. Och jag ska se till att ge det här ett material utav och dra igång Cycles-renderaren. Och ett nytt material, det kanske kan få bli ett rött material. Sådär någonting. Jag vill ju förresten ha ett, jag vill ju ha ett, en mix shader så jag kan få ett material som är rött på ena, det är vanlig diffuse, en röd diffuse, men jag vill ha en highlight också. Sådär, rött åt det orangea hållet och en, så tar vi en glossy BSDF där och en ganska så låg roughness 0.07 och helt kritvitt. Sådär, och faktorn på det här sätter vi till 0.2. Sådär någonting. Om jag tittar i kameran nu så gör jag så här, Alt R och sen så N och så Lock Camera to View och sen ska jag ta och markera texten och trycker komma på det minsta tangentbordet, så där någonting. Där har jag en bra vy. Och jag ska se till att lägga samma material på den andra titelrutan också. World klickar på, eller use nodes, drar ner till svart, drar ner till noll. Sådär ja. Om jag tittar på det här från sidan nu så borde jag någonstans kunna se en lampa. GZ, flyttar den lite närmare alltihopa. G, jag flyttar upp den så den kanske ligger här borta. Titta vad vi har för styrka på den här lampan. Vi gör en sån där. Klicka på Use Nodes och Emission och sen en vit och så styrkan 100. Storleken sätter vi till 0.3 och vi drar upp styrkan till 300. Så där ja, en rendering ser ut så här. Och det där blir jättebra. Vi tar och ställer om sampling här också till 100 så att vi får lite mer högupplöst rendering. Och den renderingen ser ut så här. Och
Och när jag är nöjd med renderingen så sparar jag den. Egentligen så i de skriftliga instruktionerna så står det att man ska göra en JPEG-bild. Nu har jag renderat en PNG-bild och det går precis lika bra. Det ska bara vara ett stillbildsformat av något slag. Nu trycker jag F3 och sen så letar jag reda på vad jag har. Min struktur, den ligger här borta. Och under bilder så gör vi title.png, kallar vi den. Och så sparar vi den här bilden där. Sådär ja, då har vi skapat titelbilden. Då ska vi ta och starta en ny fil till. Den här kan vi spara om vi vill. Men jag gör inte det. Jag drar bara igång en ny fil helt enkelt. Sådär ja. Och här gör vi ungefär samma sak. Tar bort kuben. Lägger till ett textobjekt. Titta på det här objektet uppifrån. Så. Efter text. Skriver vi där. Och sen så kanske vi gör en ny rad här. Och en film av Niklas Åkergård. Sådär. I det här textobjektet så skapar jag inte något bevel eller något djup. Däremot ska jag fortsätta använda Cycles-renderaren. Och jag ska lägga på ett emission-material. Så, och en styrka på 1 och en färg på som får vara vit. Det blir helt okej. Vit eftertext får det vara. Så tar jag den här, markerar kameran där, trycker Alt R och tittar igenom kameran, trycker N och markerar Lock Camera to View, markerar texten, trycker kommat på det numeriska tangentbordet, markerar kameran igen och G. Dra upp den lite grann. Hoppsan. G. Y. Kameran sådär någonting. Och sen så ska vi. Precis ska vi zooma ut lite grann. Så där kanske. G. Y igen. Där har vi den. Så. Nu så. Har jag en bildruta här. Som. Där jag inte ser någon text alls. Jag markerar texten. Trycker I och väljer location. Så. Och sen så. Hoppar jag fram. F40 bildrutor. Och G, I. Och så flyttar jag upp den här texten här uppe. Trycker I och väljer location. Ställer in så att animationen är 40 bildrutor lång. Och så tittar vi på den här och ser hur det ser ut. Där får F-texten förbi i en rasande fart. Man kan göra en mycket långsammare F-text. Men den fick bli sådär nu. Så, och materialet där, det var ju emission, eller hur? Ja, det stämde. Bra. Då ska vi ta och spara den här filen. Den här behöver vi ha liggande på rätt plats. Trycker Ctrl-W. Och sen så går jag in och väljer. Nu ska vi se, var är jag någonstans? Kurs, dokument, arbetsfiler. Här är jag. Där, Blender-filer. Och här väljer jag att kalla den här för eftertext. Sådär ja, nu har vi sparat den. Och så ska jag rendera ut den. Render. Eftertext. Och eftertext. Så. Det jag skriver här det är alltså ifrån den mapp där den här filen ligger. Gå in i mappen render. Om det inte finns en sån mapp så skapa en sån mapp. I den mappen. Titta efter en mapp som heter eftertext. Om det inte finns en sån mapp så skapa en sån mapp. Och rendera ut bildfiler som heter eftertext. Och sen blir det en siffra på slutet och .png. Så, där har vi bestämt hur renderingen ska bli. Vi ska gå in i World här också. Use Nodes. Dra ner till svart. Dra ner till 0. Sådär ja. Och då renderar jag ut de här 40 bildrutorna. I alla mina renderingar som jag har gjort hittills så har jag använt mig av upplösningen 1920x1080 på 50%. Och det är
bra om man har samma format på alla bilder som ska ingå i en klippning. Så att, tänk på vilket format ni har på bilderna när ni renderar ut dem. Så slipper ni rendera om. När renderingen är klar så går jag över till min finder eller utforskare. Alltså där jag kan titta på filerna och kolla så att renderingen ligger där den ska. Och nu är jag ju inne i den här projektmappen. Och klickar på Blender-filer. Och här ligger min eftertextfil. Och sen så klickar på render. Och här ligger mappen eftertext. Och i den så ser jag, här ligger alla mina bildrutor. Alla de 40 bildrutorna i den här animationen. Så att nu har jag renderat efter texten och jag har i bildmappen här så har jag titelbilden. Och sen så ska jag då lägga in de andra Blender-filerna. Och vi har ju jobbat med några andra projekt i den här kursen. Och jag hoppas att ni har kvar projekten och att ni kan rendera ut allting. Det jag ska plocka in nu, det är ju alltså de här filerna. Det är bollen ifrån uppgift 6. Det är loket ifrån uppgift 7. Det är krypet och apansiktet ifrån uppgift 8. Så, och när jag har lagt in de här så plockar jag upp dem en och en och tittar på renderingsinställningarna. Jag kollar så att jag har samma format, 1920x1080 i alla filerna. Och när jag har det kollar jag så att jag har rätt inställningar, rätt bild, antal bildrutor, rätt samples. Tänk nu på att det kan ta jättelång tid att rendera ut de här animationerna. Jag bryr mig inte om när ni lämnar in här om era renderingar är lågupplösta. Själv har jag renderat ut här 10 samples i rendering. Och, för det här är ju bara en övning i att klippa. Om jag skulle ha gjort en riktig klippning hade jag dragit ut en vansinnigt högupplöst rendering. Och då hade det kostat massor av tid. Och det vill jag inte, den kostnaden vill jag inte ha nu. Så därför har jag ställt ner det till en låg samples. Men det är viktigt att titta på outputen här. Att ni renderar till render och sen till en mapp som berättar vilket projekt det är. Och sen ett förnamn på filen som också avslöjar vilket projekt det har till. Så att det har jag gjort i alla de här filerna. Här kan vi se 1920x1080, 50 bildrutor och det är render bug här. Och sen om vi tittar på lokomotivet så är det även där 1920x1080, 1-100 och render lok. Så då är det bara att sätta igång och rendera allt det här. Och i nästa video, då ska vi fortsätta med själva klippningen. Så nu säger jag tack och hej.